Installerade på samtliga toaletter. Elektronisk utrustning som innehåller sändare är inte tillåtna ombord eftersom de kan störa flygplanets instrument. Om ni har elektronisk utrustning med flight mode ber vi er aktivera detta nu. All annan elektronisk utrustning ska vara avstängd under start och landning. Vi är nu klara för start. Vänligen slå samman borden. Spänn fast säkerhetsbältet och rätta upp stolsryggen. Vänligen se till att armstödet är nedfällt och dra upp fönsterskydden. All säkerhetsinformation finns beskriven i...
Cabin crew, please proceed over landing. Belt fastened and keep the aisle free. From all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fastened seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight, and please remember all your personal belongings. So we just arrived to Berlin Schönefeld, and we have to make it on the way to the bus.